Tjena Hallå. Samuel. Tjena Hallå. Henrik. Hallå, det är bra. Läget då? Bra, det är dig själv. Bara bra. Jag heter Samuel, är 16 år och ska spela för Falkenberg i E-svenskan. Jag är en glad person som tycker om att träffa nya människor. Här har vi det bästa lag i Falkenberg. Falkenberg är ett lag som aldrig ger upp. De kämpar under hela matchen i 90 minuter. Så det är nära att få spela för Falkenberg. Jag heter Erik och jag är 19 år gammal. Jag spelar fotboll i Falkenbergs FF. Jag skulle beskriva mig som en snäll, omtänksam, rätt lugn. Att träffa Samuel ska bli jätteroligt. Samuel, jag tänkte att du ska ha en riktig match. Tack så mycket. Så jag kan få den nu. Okej, nu tänkte jag att vi börjar värma upp. Först börjar vi så här. Få igång det lite. Sen nu känner du redan med den så kör vi tummarna. Tummarna använder du hela tiden för att störa gubbarna så det är bra, bra uthållighet. Jag tänkte att vi ska träna fingrar då. Tumme, pekfinger och långfinger. Ja, men då kör vi igång. Erik ville ju att vi skulle göra övningar med tummarna och fingrarna och sånt. Jag tyckte det var en ganska rolig övning. Kör vi så fast på balansplattan. Kör vi två stycken bara. Ja, det var ju ganska jobbigt när man stod på den där plattan och skulle göra de här övningarna med fingrarna samtidigt. Brukar du göra den här träningen annars? Ja, hela tiden. Ta de här. Lyft upp dem. Så kör du rörelse med handleden uppåt bara. Kör långsamt så. Vissa skador man kan få när man spelar för mycket FIFA. Ryggen till exempel. Jag mötte en kompis och han gjorde mål. Blev vansinnig och ställde mig upp för fort. Och så drog till ryggen. Jag tyckte Samuel ändå tog övningarna bra. Kanske lite träningsverk imorgon, men det är normalt. Så Samuel? Ja. Med tanke på att du klarar all denna hårda träning är så bra, så får du matchen som är på dig och halsduk och en mössa. Ja. Som du ska med i Stockholm tycker jag. Tack så mycket. Ja, Erik är ju en väldigt generös kille och går med halsduk och tröja, så det känns väldigt bra. Kör vi.